Nu är vi bind-fyri-eyguni. Det ser ut som en småbarn som har rönt att sminka sig. Nej. Vad var det skulle? Ja. Du måste då. Okej. En flott Hetta. Arna. Jag var. Det är så primary också. Åh nej. Okej. Film. Oh man, så mycket från en film. Förklara vad det är. It's foundation. Listen for lite good att det är foundation. Okej. Oh dear, here for next glitch. Foundation. Då läste jag post. Jag kan köra väldigt lite på alla fall. Concealer. Highlighter. Nose. No? Ja. Oh, blush. Okay. Putter. Ja. Så ser det väldigt gott ut. Helt med nästan. Jag ska okej. Himlarna. Ja. Hur snyggt läser jag för utlassis? Jag får välja en av det. Men hinner. Posten hinner. En av det. Inför alla. Så lite. Ja. Egna brunnar. Ja, du snippade här. Ja, man hinner det. Hur gör man hela? Healthy först. Nej, torrt. Trutchelite. Oh my dear, hur trutchelite. Ja, jag vet inte att du ska vara makeup-artist. Jag vet inte att du måste känna. Nej. Eyebrows on fleek. Vad ser du om dig inne? Vad måste jag dra? Okej, en mascara. Ja. Okej. Läpparstift. Okej. Jag vill inte. Alltså, man släpper så fram att jag kan se hur det går. Men jag kan se det känns mer förstått vad det ser ut. Nej. Jag har alltid lustat sin penna. Ja. Nå. Nästa fríggjadagsvideo. Hej! Mal. Vad är sättningen? Det är just en penna inte. Här. Gånger inte väl, va? Första versionen. Tack så mycket.